Man får upp värme.
Okej. Thank you.
schyssta. Ja, han måste hitta på något.
Hur går det? Det är bra. Ja då. Thank you.
Han är kvar. Ja. Från Karlsborg. Ja, ja. Jag har tagit mig hit. Ska jag väl ta mig till mål också? Thank you.
kaffe? Är det lunch? Thank you.
resor runt Vättern. Får man ta en medalj här eller? Jajamän, det är meningen. Ja, vad bra, tack. Gratulerar. Så vi har kämpat för den så... Vi tar inte man i er idag. Då vill man inte missa det, vet du. Nej, ja, men vi tar inte i er idag. När det är coronatiden. Nej, det är okej. Okay. Byxorna har värmt bra så, eller? Yeah. Ja, välkomna in i nästa gäng. Ni hoppas att ni är under målfållan. Ni har bundit upp lite investerat. Ni kan ta det vanligt in här. Gå på att hoppa. Det här är bra. Det är Nej, det är sant. Ja.